The Shaolin army is training a new student. The Shaolin? Did you say the Shaolin? Yes, Sensei. Well, put 2,000 years waiting for this. And revenge that he killed my friends by killing his student. Ni kanske är många, men jag dödar er alla. Jag är mästare.
SOS. Klarar jag verkligen de här? I trust you, Johnny. Okay. Come on! Jag är som Finn Thunderstruck! Jävla bögninjor, nu sticker jag min hem. Hårdrocken har segrat. Varför inte han neger? I am the great white ninja of Wu-Tang, and I shall teach you with my blades of fury. And how dare you to insult of the Wu-Tang clan? The ninjas, not the rappers. Now I kill you! Oh.